Hur ska vi summera en sån här då? Väldigt intressant. Många bolag som har tagit sig framåt här och en del är till och med väldigt nära marknaden. Mm. Och något är ute på marknaden ordentligt. Jag ska ta det lite större drag först. Sverige är ett unikt land i så mått att i detta lilla land finns idag närmare 800 bolag noterade på tre olika smålister och lite alternativa aktiemarknader. Det är fler bolag noterade än i något annat land i hela Europa. Jag tror att det har betytt ofantligt mycket. Massor av de bolag vi har mött här och möter i andra sammanhang har idéer som kan bli någonting, men kunde tidigare aldrig någonsin få fram ekonomiska resurser. Nu får man ekonomiska resurser. Var kommer de från? Ja, det är småsparare. De stora grabbarna är inte med i huvud taget. De har inte rätt att satsa pengar i de här bolagen. Det är att det är ett visst glapp mellan pengar och investerare och bolag här. Men det har skett mycket under några år nu och antalet bolag ökar hela tiden kraftigt. Dilemmat här är ett annat. Hur länge orkar småspararna vara med och förse bolagen år efter år med nyemissionspengar? Och det är inga småpengar som ska fram. Jag vet inte summan på nyemissioner i år eller förra året, men för några år sedan var det bara på aktietorget, det spotlight nu, över 1 miljard kronor på ett år. Jag skulle tippa på att den här marknaden drar 3-4 miljarder per år nu. Och det är inga småpengar för småspararna. Men det är småspararna som så att säga skapar initiativkraften i Sverige. De stora innovationerna genom att de tillhandahåller pengar och är så positiva att de vill vara med. Och det märkte vi här i morse. Det var en full lokal i stort sett här. Jätteintresserad. Det skapas ju en del kapital också. Kurserna går upp, en del bolag blir utköpta och så att fickorna hos de mindre aktiespararna fylls på kontinuerligt. Ja. Så att det är väl det vi får hoppas på fortsättningen också här. Sen tar det tid och det blir ett antal emissioner och det får man ju räkna med i den här sektorn. Under 5 år, det finns väl inget bolag som har lyckats, utan det ligger väl snarare 10-15 år det tar. Ja, för medicinska bolag, men andra kan ju gå väsentligt snabbare än så. Ja, men just inom den här life science-sektorn så tar det tid. Ja, det gör det. Och där tror jag man som investerare ska vara medveten om det här. Jag möter lite för många som är lite sura på bolagen. Jag köpte in med förra året, de kan fan inte leverera någonting nu. Det tar flera år till. Man måste vara klar på detta att det här är långtidsprojekt. En del kan ju ta, som du är inne på, mer än 10 år faktiskt. Men det finns ändå en hel del som har ganska nära en på. Men de bolag som har presenterats här idag, det är ju fantastiskt fint urval. Jättespännande bolag, flera av dem. Ja, och som avslutning kan vi säga att hoppas vi kan ha lika fina bolag här om ett år. Den 10 mars är det bokat här. Bolagen är inte bokade, men det kommer. Och jag hoppas få se er igen här. Så att, ska vi inte göra så att det är det här gänget som arrangerat det hela. Jag tycker vi ger dem en varm applåd för fina insatser.